Kalle, vad sa du om att jag skulle göra en video med Skolverket? Samklang på din aura. Vadå, att jag har en pluggig aura, eller vadå? Lite grann kanske. Hej! Hur är läget med er idag? Idag sitter Kalle här bak och jobbar. Hej. Jag har tänkt på en grej. Det är oktober och det är ju som bekant söka till gymnasietider för de som ska göra det. Och i år så är det alla som är födda 02 som ska söka till gymnasiet. Och jag vill inte vara den som är den, men jag trodde typ att 02-orna fortfarande lärde sig gå. Men absolut, jag håller väl på att bli gammal och jag antar att det bara är att acceptera det. Och eftersom det då är gymnasievalstider, eftersom landets alla 02-or går i panik, jag vet inte om ni gör det, kanske ett par av er i alla fall, så är den här videon lägligt nog i samarbete med Skolverket. Idag kompisar ska vi snacka om just det här, nämligen gymnasievalet. Dels så får jag så här års varje år frågor från folk som vill att jag ska berätta om hur jag gjorde när jag valde gymnasium, vad jag tyckte var viktigt och vad jag valde och så vidare. Och dels så finns det ju så jäkla mycket myter om gymnasievalet som jag tror att alla som någonsin valt gymnasium har hört flera gånger. Och jag tänker att vi ska krossa dem idag, för Skolverket har nämligen släppt något som de kallar för gymnasiemytologin. Och gymnasiemytologin, det är en samling på 9 myter. De vanligaste myterna som man kan få höra när man väljer gymnasiet och som faktiskt inte stämmer. Och jag tänkte läsa upp de här 9 myterna för er. Myt nummer 1. Gymnasievalet avgör din framtid. Och vi ska prata mer om de här sen, men jag tänkte bara läsa upp dem lite snabbt nu. Det är viktigt att hitta en skola där man passar in. Välj ett högskoleförberedande program så håller du alla dörrar öppna. Du ska inte kasta bort dina betyg på en yrkesutbildning. På ett yrkesprogram får du ju ingen högskolebehörighet. Efter gymnasiet så är det svårt att få jobb. Vill du jobba utomlands ska du inte gå ett yrkesprogram. Yrkesprogrammen passar de som inte vill plugga. Och så 9. Lärlingsutbildning är till för sådana som inte klarar någon annan utbildning. Känner ni igen de här myterna? Alltså jag känner igen många av dem. Hela gymnasievalet kretsade kring de här slagorden. Så skönt tycker jag att för en gångs skull diskutera det här och kolla om det verkligen stämmer, för att det gör ju inte det. Men jag tänkte börja med lite storytime och berätta om mitt gymnasieval och hur jag gick tillväga när jag skulle välja. Hela grunden för mitt gymnasieval var att mina föräldrar alltid har varit inställda på att jag och mina syskon ska plugga vidare. Och då kanske man tänker att mina föräldrar är välutbildade och lite elitistiska. Men sanningen är att varken min mamma eller min pappa har pluggat vidare. Ingen av dem har gått på universitet. Och jag tror att anledningen till varför de har varit så himla hetsiga om det här är för att de har velat ge oss chansen. För att de själva aldrig har fått den. Min mamma har också sagt att vi ska verkligen fokusera på att hålla alla dörrar öppna. Alltså, precis som myt nummer 3 säger. Och det här har jag ju verkligen trott på. När jag gick i 9:an, då var jag jättesäker på att jag ville bli journalist. Och jag tror att jag bestämde mig för att jag ville bli journalist när jag var 11. Så när jag gick i 9:an, då var jag så glad över att jag visste vad jag ville bli. För att jag gick i samma klass som folk som inte hade en aning om vad de ville läsa. Så att jag ville såklart plugga media. Och då hade jag hört att en skola i Mölnlycke, där jag bodde i närheten av, skulle vara väldigt bra och att de skulle ha en väldigt bra medialinje. Så att jag var där på öppet hus med min mamma och fick så här höra om vilka projekt de jobbade med, hur programmet var uppbyggt. Och när vi gick därifrån, då var jag var så uppfylld av det här. Jag hade genom att lyssna på vad de hade jobbat med själv fått massa idéer att men, herregud, jag vill ju göra ett sånt här radioprogram, eller jag vill filma någonting sånt här. Och jag var helt frälst av det här och helt säker på att här ska jag gå. Och då sa jag det till min mamma när vi var på väg därifrån. Och hon svarade: jag tyckte att det kändes så oseriöst. Och du kan ju inte ens komma in på universitetet efteråt. Vilket för övrigt är myt 5. Jag visste att jag kunde komma in på universitetet efteråt om jag under programmets gång valde till kurser som till exempel engelska och matte. Men jag blev så himla kluven. Å ena sidan kändes det som att jag hade verkligen hittat rätt. Men å andra sidan, om min egen mamma säger att det här är inget bra, för du kan ju inte komma in på universitet. Alltså det väger ju tungt. Det är ju min mamma. Och min mamma vill ju mitt bästa såklart. Jag vill inte göra henne besviken. Så att jag blev så kluven. Och så ledsen på något sätt också. För jag insåg att jag måste ju ge upp det här. Det som kändes som min drömutbildning, det är nog inte rätt för mig. Och det här har ju ni redan läst i rubriken såklart. Men i den här videon tänkte jag berätta för er om 3 saker som jag önskar att jag visste när jag skulle välja gymnasium. Jag önskar att jag hade känt mig trygg i vetskapen att det bara är jag som bestämmer vad det är jag ska plugga. Det är klart att folk som vill en väl, att deras åsikter väger tungt. Och det är klart att man ibland faktiskt ska lyssna på de här, även om man själv inte riktigt tycker samma. Men i slutändan så är det magkänslan som måste få bestämma. I slutändan så är det mitt liv det handlar om. Det är min utbildning. Och det handlar om vad jag vill göra i mitt liv. Magkänslan har oftast rätt.
Jag önskar att jag visste det då. Men jag tänkte gå vidare. På den här tiden, eller fan, vem försöker jag lura? Jag har alltid varit en duktig flicka. Jag har alltid varit en plugghäst. Och det handlar väl om att jag har superlätt för att lära mig nya saker. Jag har ett logiskt tänkande och jag är bra på att komma ihåg saker. Och därför var det för mig inga större problem att få MVG i allt. På min tid så hade vi mycket väl godkänt som högsta betyg och inte A. Ja, skål för det allihopa. Alltså jag pluggade som en röv. Men jag tyckte inte det var speciellt svårt heller. Och när vi då skulle välja till gymnasiet, då var det många som sa att herregud Klara, du borde ju välja den här skolan som har högst intagningspoäng i hela Göteborg. Och bara för att om jag då skulle välja någonting med lite lägre intagningspoäng, då skulle jag kasta bort mina betyg. Myt. Jag kan inte förklara det på ett bra sätt. Men det är ju självklart inte bortkastat att välja det som du vill gå. Jag vet inte, jag tror jag försöker tänka lite så. Så att gymnasievalsprocessen är ju svinlång. Jag var på gymnasiemässan i Göteborg och tror att jag tog folders från vartenda jäkla gymnasium i Göteborgs stad. Jag kom hem med 2 kassar fulla med folders. Så att ni kan ju tänka er vilken ångest man hade när man skulle sätta sig och gå igenom det. Bubblare till den här listan om saker jag önskar att jag visste. Man behöver inte ta alla folders. Om man verkligen vill gå typ bygglinjen och så säger Luleås mattegymnasie att de är Sveriges bästa skola och man känner matte är ju bra men jag vill inte jobba med det, då får man lov att tycka så. Jag vet, det är helt sjukt. Bara så ni vet, man får säga nej. Efter många om och men så hittade jag en jätteliten skola i Göteborg som bara hade samhällslinjen. Antingen kunde du gå samhäll med ett globalt perspektiv eller så kunde du gå samhäll som var kryddat med lite journalistik. Och jag bara, det här ska jag gå. Så att det här var ju helt perfekt i teorin och det visade sig bli helt perfekt i praktiken också. Det som jag tabbade mig med då var ju att i 3:an av gymnasiet så valde jag bort några av de journalistiska kurserna för att istället läsa kurser som engelska C och matte C. Och då tänkte jag så här, engelska kan jag ju. Min pappa är från England. Jag har nästan aldrig i skolan behövt plugga engelska för att det har liksom bara funnits här. Men det är ju bra att ha på pappret att jag har pluggat engelska C. Och om jag någonsin ändrar mig helt och en dag vaknar upp och känner jag vill bli läkare, då är det ju bra att ha matte C. Alltså jag vill ju för 17 inte bli läkare. Fortfarande, jag har aldrig velat. Jag vet inte vad jag tänkte med. Och det är inte mycket jag ångrar i mitt liv. På rak arm så kom jag på en grej. Och det är att jag tvingade mig själv till att läsa matte C trots att jag egentligen inte ville. Andra grejen jag önskar att jag visste när jag valde gymnasium och valde de här kurserna. Jag önskar att jag hade vetat att det är så himla okej att välja någonting bara för att man tycker att det är kul. Man måste inte vara duktig hela tiden. Och när jag tittar tillbaka på det här då blir det ju ännu mer roligt / frustrerande. För jag har ju inte pluggat vidare. Och mina föräldrar är ju helt fine med det. Sen jag tog studenten har inte de tjatat på mig en enda gång att jag borde söka till universitet. De är så fine. När jag tog studenten så flyttade jag direkt hit till Stockholm där jag bor nu. Och det enda jag har i utbildningsväg, det är gymnasiet. Och 1 veckas kurs i stand-up. Men det är det. Hallå där, matte C på betyget. Vad ska jag göra med dig då? Och alla dessa myter som finns kring gymnasievalet brukar ju i slutändan landa i att du måste plugga vidare för att kunna lyckas och för att kunna skapa dig en bra karriär. Och så här i efterhand har jag ju insett att så är det ju inte alls. Att gå en yrkesförberedande linje, det är ju nästan en garanti för att faktiskt få jobb direkt efter gymnasiet. Jag var inne på gymnasieinfo.se och då hittade jag det här. Det står: yrken som du lätt får jobb inom på 5 och 10 års sikt. Bilmekaniker, lastbilsmekaniker, CNC-operatör, tågmekaniker, maskinreparatör, barnskötare, undersköterska, receptionist. Det finns alltså så oändligt många jobb som man kan få så fort man har gått färdigt en yrkesförberedande linje. Visste ni det? Den här människan hade ingen aning. Alltså vad gör en CNC-operatör till exempel? Vi googlar. Arbetsförmedlingen.se hälsar att som CNC-operatör arbetar man med att sköta datorstyrda maskiner som genom till exempel svarvning, borrning eller fräsning tillverkar detaljer av metall, trä eller plast. Jag visste inte ens att det här var ett jobb. Tänk att det behövs så många människor inom alla dessa yrken som man knappt har en aning om att de finns. Sjukt coolt. Jag vill också citera min mammas kompis. Hon jobbar som gymnasielärare och hon har sagt så här till min mamma. Det är helt sjukt. De som går bygg här till exempel, dagen efter studenten har de startat sina egna företag. Dag 2 har de börjat tjäna pengar. De är så begåvade. Varför ska alla föräldrar pusha sina barn till högskoleförberedande utbildningar? Ja, huvudsaken är väl att man får ett jobb och att det jobbet är någonting man tycker är kul. Så som ett litet avslut på den här videon och till alla er nu som ska välja gymnasiet i år eller nästa år eller året efter det. Det är ett stort val, men det är
absolut inte världens viktigaste val. Som den här myt 1 säger, gymnasievalet avgör din framtid. Nej, det måste verkligen inte göra det. Gymnasievalet är ju egentligen bara ett val av din grundutbildning. Och oavsett vad du läser så kan du välja att bygga på dina kunskaper efteråt, eller för den delen ändra riktning på det du vill bli, eller helt byta karriär. Det allra viktigaste är ju att du trivs. Och det vet man ju inte när man väljer, så man får chansa lite. Och skulle det vara så att man inte trivs, då är det inte svårare än att man byter klass, eller byter program, eller till och med byter skola. Jag lovar härmed, alltså ta mig på orden, om du följer magkänslan, då kommer allting ordna sig. Och det är det tredje som jag önskar att jag visste när jag valde till gymnasiet. Gymnasievalet kändes så himla stort och farligt och tungt, och jag kände verkligen att det här valet jag gör nu som 15-åring, det kommer avgöra hela mitt liv. Och om jag då hade vetat att det gör inte det, det avgör inte hela min framtid, då hade den här klumpen i magen varit så betydligt mycket mindre. Och det var de sakerna som jag önskar att jag hade vetat när jag valde till gymnasiet. Och det var också allting för den här videon. Tack så mycket för att ni har kollat, och tack Skolverket för en jättebra och lärorik kampanj. Vill ni läsa mer om dessa 9 myter, då finns de alla samlade på gymnasieinfo.se. Det finns en länk i beskrivningen. Så kolla in det, och så får ni ta det vackert, så ses vi precis som vanligt nästa vecka. Hej då!